Under tredje kvartalet så producerade Shelton Petroleum 860 fat per dag, vilket är en liten minskning jämfört med andra kvartalet i år, men en rätt väsentlig ökning jämfört med jämförelseperioden föregående år. Om man tittar på de finansiella parametrarna så hade vi en omsättning på 29 miljoner kronor och ett rörelseresultat på 1 miljon kronor. Men då är det viktigt att komma ihåg att i det här resultatet att det belastas av en nedskrivning av prospekteringstillgångarna som vi har i Ukraina utanför Krim. Så rensat för den här engångsnedskrivningen som inte är kassaflödespåverkande så hade vi ändå en stabil och lönsam olje- och gasverksamhet med en rörelsevinst på 8 miljoner kronor och en marginal på 27%. Så sammantaget så tycker jag att det var ett hyfsat bra kvartal för Shelton Petroleum. Vi har ju inhämtat en ny oberoende reservuppdatering och i den uppdateringen så ökade våra oljereserver på Rostamskoyfältet med nästan 7 gånger från 6 miljoner fat olja till 41 miljoner fat olja. Så att det här är ju väldigt positivt för oss att vi ser nu att en oberoende part har bekräftat att det finns väldigt stora mängder olja på det här fältet. De har också gjort en ekonomisk modell och en utbyggnadsmodell och satt ett värde på 1P-reserverna på $50 miljoner och 3P-reserverna på hela $280 miljoner. Och det här visar ju verkligen att det finns ett oerhört stort värde i det här. För att komma åt det här värdet så måste man ju självklart borra brunnar. Och i den här utbyggnadsplanen så är det inlagt att vi ska borra ungefär 16 stycken producerande brunnar och en handfull vatteninjektorer. Och när vi har gjort det så kan vi nå då en peakproduktion på över 7000 fat om dagen, vilket gör det här till ett rejält fält helt enkelt. Utbyggnaden kräver ju då förstås också finansiering och även där tycker jag att den här rapporten kommer in på ett bra sätt. Den ger ett stöd för aktieägaren när de ska värdera bolaget. Den ger ett stöd åt kreditgivaren när de ska bedöma vad är våra belåningsmöjligheter och den ger också ett stöd för andra oljebolag när de vill farma in i våra licenser. Det vill säga att de är med och finansierar brunnar mot ett ägande i licensen då, eller att i alla fall mot någon typ av framtida ekonomisk fördel. Så att sammantaget så tycker jag den här rapporten, den ger oss en bra grund, visar på bra reserver och hjälper oss också att faktiskt realisera de reserver som finns i rapporten. Svenovskoj är ju ett fält som ligger rakt västerut från det producerande Rostamskoyfältet och de senaste åren har vi ju fokuserat väldigt mycket på just produktionen, bygga upp en produktion och för att visa att fälten fungerar, bygga upp ett kassaflöde och så vidare. Nu har vi också valt att inleda en prospektering på de omkringliggande fälten och har då nyligen avslutat ett 95 kilometers seismikprogram på Svenovskoj och ett resultat av den här studien det är då att vi har identifierat 3 stycken, det vi tycker själva är mycket lovande strukturer med en bedömd resurspotential på 47 miljoner fat olja. Så att det här är rejäla strukturer. Nu kommer vi att göra ytterligare seismik för att då bättre definiera de här 3 strukturerna som vi hittat för att bättre kunna bedöma storleken på dem och hur de är avgränsade. Och det är också viktigt att komma ihåg att vi har bara täckt en tredjedel av den totala ytan så att det finns oerhört mycket potential som vi överhuvudtaget inte har rört den med den här seismiska studien. Det är också viktigt att komma ihåg att det är fortfarande ett tidigt skede med seismik och med att identifiera strukturer och så vidare. Men det vi också kan säga är att det är ett tidigt skede men det är väldigt bra resultat. Oroligheterna i Ukraina kan ju delas upp i 2 delar. Dels är det som har skett nere på Krim, med annekteringen av Krim. Dels är det de oroligheter vi ser i de östra delarna av Ukraina. I Ukraina så har ju Shelton Petroleum ett joint investment agreement med det statliga bolaget Chornomor Naftogaz avseende licenser offshore utanför Krimhalvön. Vi hade nyligen ett partnermöte i Kiev med Chornomor Naftogaz och de har ju då flyttat sitt kontor från Simferopol till Kiev. Vi gick igenom vår syn på de här licenserna och också hur vi ska jobba tillsammans framöver. Så att vi har ett starkt commitment mellan oss och vår partner.
om hur vi ska ta vårt samarbete framåt. Men trots det så det har ju utspelats händelser nere på Krim och vi upplever en ökad risk där vad gäller framtida finansiella fördelar för Shelton framöver. Så därför har vi då valt att i det här kvartalet skriva ner värdet med 7 miljoner kronor på de här prospekteringstillgångarna. Vad gäller de produktionstillgångar som vi har intressen i så är de stabila och helt opåverkade av de händelser som utspelar sig. Och det beror helt enkelt på var de ligger geografiskt. De ligger mitt i Ukraina och utifrån det perspektivet så är de inte påverkade av de oroligheter som finns i landet.